Hejsan, Andreas V heter jag och jag är prestigekirurg på Alex. Något som många också är nyfikna på nu, det är rumpförstoring. Det kan man göra på flera olika sätt. Man kan till exempel förstora rumpan med fett eller med implantat eller en kombination av bägge två. Med hjälp av att kombinera fettsugning och rumpimplantat så kan man ändra sin siluett på ett ganska effektfullt sätt.